backen. Han riktar lite här tror jag. Han går lite mer högre än de andra. Känns bra. Kommit in i ett skönt flow här nu liksom. Hämtar lite grann och åker med den många här. Nu kommer det många här. Han följer inte följa med den många. Det får jag en aning. Jag får inte före den heller. Ja. Alltid så när man kommer så ska filma så gör man så att det går ett helvete. Det är tråkigt.